Den här videon kommer att handla om serier som jag vill läsa men som jag inte har börjat på än. Det finns ju hur många som helst, för jag älskar serier. Så jag tänkte göra det lite enklare och därför bara välja serier som jag faktiskt äger. Och först ut har vi en Ember in the Ashes-duetten av Saba Tahir. Jag vet faktiskt inte om det här kommer bli fler böcker. Jag vet att det var tänkt att det skulle vara en bok från början. Nu finns det ju två. Och som sagt, jag vet inte om det kommer komma fler. Men jag skulle verkligen vilja läsa dem. Den första boken är ju då An Ember in the Ashes. Och den andra är A Torch Against the Night. Jag vet faktiskt inte jättemycket av vad de här handlar om. Mer än att jag vet att det har någonting med slavar att göra. Och något slags uppror. Det är typ det jag vet. Och ja, trots det lilla så är jag ändå väldigt, väldigt sugen på att läsa de här. Jag måste bara hitta tiden, för det finns så mycket annat som man också vill läsa. Den andra boken har jag bara först av i serien och det är Never Night av J. Christoph. Jag vet att tvåan, God's Grave, också har publicerats nu. Jag har inte köpt den än, eftersom att jag inte ens har läst den här. Det jag vet är att den handlar om en tjej som typ när hon är 10 så... Jag vet inte om hon blir kidnappad eller om det är frivilligt eller hur det händer liksom. Men hon börjar i alla fall träna för att bli en assassin. Och det är ungefär det jag vet. Och jag älskar assassins och det, jag tror att det är lite fantasy också. Så den vill jag verkligen, verkligen läsa. En annan serie som jag äger och som jag verkligen skulle vilja läsa, det är The Song of Ice and Fire av George R.R. Martin. Ja, det är ju Game of Thrones. Jag har bara den här första boken, inte de andra. Jag har inte läst den här, men jag skulle verkligen vilja göra det. Tyvärr så köpte jag ju den här i fel utgåva. Om jag får skylla på det som anledning till att jag inte läst den än. Jag är inte så himla stort fan av liksom så här små, tjocka pocketböcker med jättemycket text. Med jätteliksom liten text. Där man knappt kan öppna boken så här utan att hela ryggen blir förstörd. Så jag skyller lite på det till att jag inte har läst den här än. Jag skulle ha köpt en dyrare version i typ inbunden eller någonting. Då hade jag nog läst den här nu. Men jag vill verkligen läsa den någon gång. Vi får se om det blir den här eller om jag kanske till och med köper. Eftersom att jag bara äger den här så kanske jag köper hela serien ny i en bättre utgåva. Eller så blir det ljudböcker. Vi får se. Men jag skulle verkligen vilja läsa den här för alltså jag älskar ju tv-serien. Älskar tv-serien. Och den sista serien som jag äger, som jag vill läsa, är The Darkest Minds av Alexandra Bracken. Jag äger bara den här första boken. Den här kom ju ut för jättelänge sedan och var ju världens grej på Booktube för några år sedan. Jag har fortfarande inte läst någonting av Alexandra Bracken och alla verkar ju älska henne. Jag köpte den här och var så här, nu ska jag in i den här världen, men ja... Nu har det gått några år, den står fortfarande i hyllan. Men jag vill verkligen läsa den. Det jag vet om boken är att det har varit någon slags sjukdom som väldigt många ungdomar har dött av. Men de som har överlevt sjukdomen har fått förmågor. Och det är inte någonting positivt enligt samhället. Och jag tror att de skickas till något slags läger. Jag är inte säker, men jag vill verkligen läsa den här serien. Och det var väl länge sedan jag läste dystopi, känner jag. Så det kanske är dags igen. Det var 4 serier som jag äger, som jag inte har läst men som jag verkligen vill läsa. Jag misstänker att jag inte kommer att komma till allihopa i år. Vi får se om jag kommer till dem nästa år, men det hade varit väldigt, väldigt roligt om jag gjorde det. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att det var ganska roligt att titta på. Och om ni också har några serier som ni har haft i hyllan för länge som ni verkligen vill läsa, så kan ni väl kommentera den ena, så får vi se om någon är samma som mina. Ha det så bra, så ses vi när vi ses.